Hej och välkommen tillbaka det här är Nika Jag ska gå igenom potenser så om du vill hänga med så öppnar boken Matematik grundvux del kurs 4 i sidan 62 Potenser handlar det om. Så första frågan är att vad är en potens? Jo det är en potens om vi pratar om upprepande multiplikation. Okay. Till exempel, jag ska titta på här är exempel här, upprepande addition, då blir det en multiplikation. Men om vi har upprepande eh, multiplikation då blir det som en potens. Och basen kallar vi för den här trean här, om vi har 3 upphöjt till 5, basen är ju 3 och 5 är ju exponent och potensen är ju tillsammans, det heter potens när det är tillsammans. Men även om jag bara har tre det är också en potens i sig egentligen därför det är upphöjt till ett egentligen. Okej. Okay? Så tre upphöjt till ett är samma sak som tre. Men att vara, vara noga så det upprepande multiplikation det ska vara som är en potens. Så, Okay, Så so har jag 4 upphöjt upp, upp, upp till 3 betyder 4 multiplicera med 4 med 4. 4 2 upphöjt till 6 betyder 2 multiplicera med 2 multiplicera med 2 med 2. 7, 2 med 2. Okay? Och basen är 3. Här är exponenten är 5. Här är basen är 4. Exponenten är 3. Här är basen är 2. Exponenten är 6. Okay, vi ska titta på potenser med negativ bas. Okay, det betyder att vi har negativ. Eh, det finns ett exempel här om vi har negativ 1 parentes upphöjt till 2 så det är det samma sak som om vi har två negativa. Det är upprepande eh, multiplikation så har vi positiv 1. Men om vi har negativ 1 parentes upphöjt till 3 så får vi negativ 1 och sen fortsätter vi 4 så får vi också 1. Och det står här, om du har negativ bas, du har negativ bas men du har exponent, Exponenten är jämntal, till exempel här 4 och sen 2 så får du ett positivt svar. Men om basen är, negativt, basen är negativ, och exponenten är udda tal, då blir du negativ. Så so till exempel jag har negativ 1 upphöjt till 5 Då vet jag att det är negativ 1 Därför att det är uddatal Exponenten är uddatal. Då, då, då. Okay. då fortsätter vi eh, Prioriteringsregel Då har du lärt dig redan innan att du ska ta eh, parenteser först men nu kommer potensen under uh, Eh, parentesen istället. Så gör man fortfarande eh, parenteser men sen kommer det potenser och sen kommer det multiplikation, division och sen kommer addition och subtraktion. Därför det här är ny för, för den här, det här avsnittet. Då. Okay. Vi ska titta. Nu ska vi titta på några exempel. Nu då Du har sju, hur många gånger är det? Kortare sett 1, 2, 3, 4, 5 det blir 7 upphöjt till 5. Basen är 7, exponenten är 5. 1, 2, 3, 4, 5 det är ju 4 multiplicerat med 5. Varför inte upphöjt till 5? Jo, det är ju addition. Okay? Vi kan använda bara exponenten, alltså upphöjt till någonting när det är upprepande multiplikation. Men om det är upprepande addition då är det multiplikation. Vi har 1, 2, 3, 4, det här är ju x upphöjt till 4. Nästa. 5 upphöjt till 3 utan potens så vi har 5 multiplicerat med 5 multiplicerat med 5 eller 125. Jag vet inte om det är den som de vill. Men om de vill bara den här 5 multiplicerat med 5 multiplicerat med 5 då är det svaret redan. Och det här, då gör du Upphöjt till två där och vi gör upphöjt till två också. Varför det? Därför att det kvadrat. Den kvadrat är ju upprepande så vi har två tredjedelar Multiplicera med två tredjedelar. Okay. Jag har lagt dem i parentesen då, så vi har fyra niondelar. Men jag tror det, det här är den de efterfrågar. Men den här då? då 0,2 Multiplicera med 0,2 Multiplicera med 0, och det här är 0,008. Därför är det är tre decimaler. Mm. Och den här då, vi har 10 multiplicerat med 0,4 multiplicerat med 0,4. Så har vi 10 multiplicerat med 0,16, det är 1,6. 1, 6. Vi fortsätter. Här är det negativt 2 och poäng till 2. Vad blir det? Det betyder vi har 2 Multiplicera med negativt 2. Då har vi 4. Och i B vi har negativt 3 Multiplicera med negative 3 Multiplicera med negative 3 Då blir det negativt 27 Därför att vi har tre negativa här vi har negativ 0,5 multiplicerat med negativ 0,5 drar vi 0,4 upphöjt till 2. Den här blir 0,25 subtrahera med 0,16. Så har vi 0,09. Är det det? 5 och sen 1 nio och sen ett noll. Okej, noll kammar noll. Ska vi fortsätta här nu då. Vi ska räkna den här. har vi har två poäng till fyra. Det betyder två multiplicerar med två multiplicerar med två multiplicerat med två. Så tar jag med två multiplicerar med två. Så har vi 16, ja, eh, så, så tar jag med 4, Då har vi 12. B, abbiamo 5 moltiplicato 3, moltiplicato con 3. Quindi fem 5 mad 9. Quindi abbiamo 45. C, abbiamo 2 moltiplicato con 2, moltiplicato con 2, moltiplicato 3, moltiplicato con 3, moltiplicato con 3. No, è solo 2 stiche. Dividere con 10 moltiplicato 8 moltiplicato con 9. Det är ju 72 Det här är 8, det här är 9, så 8 multiplicerar med 9 är 72, det vill säga 100. Så har vi 0,72. D, då har vi 11 subtraher med 3 och sen multiplicera med 11 subtraher med 3. Vi ska ta, eh, vad blir det? 8. Multiplicera med 8 så har vi 60 Fyra. Mm. Mer exempel kommer, så har vi den här nu då. Var vi skulle börja, vi skulle börja med parenteser så vi har fem multiplicera med eh, I parentesen vi har också multiplikation och då, då, då tar vi först den. Vi har också exponenten så vi är tre multiplicera med fyra så tar jag med 16, det här är 4 gånger 4 och sen vi har 2 gånger 2 gånger 2 och vi gör så. Jag gör så här 4 multiplicerar med 4 multiplicerar med 2 multiplicerar med 2 multiplicerar med 2. Så 5 multiplicerar med 15 adderar med 12 så jag med 16 multiplicerar med 8. Så har vi 5 multiplicerar med 27

Här har vi 135, så drar jag med 128. Här har vi 335, så drar jag med 128. Jag skriver allting så att ni ser. Så har vi 15 här. Det blir bara 7. Och det här är ju 2. Så det är 0. Det ska vara 7. Det här är ju 7. Så svaret är vi fortsätter. Vi ska läsa den här ekvationen. 2 upphöjt till x minus 2 lika med 32. 32 är ju 32 kan vi skriva som 2 multiplicerat med 2 multiplicerat med 2 multiplicerat med 2 multiplicerat med 2 Så du Den är 4. Den här är 4. Den är 2. 16 gånger 2 är ju 32. Så vi skriver 2 upphöjt till x så 2 är lika med 2 upphöjt till 5 och de ska vara lika, den här, den här ska vara lika. Så vad blir det x? Det måste vara 7. Varför det? Därför att 7 minus 2 är lika med 5. Okej, okay, nästa. Nu har vi eh, x upphöjt till y är lika med 64. Okay, det finns två svar på det här. Ett svar är ju Nej, 3 till och med. Ja, 3 till och med. Ett svar är ju 8 upphöjt till 2, det är ju 64. Så x kan vara 8 och y är lika med 2. Så här är x är lika med 8 och y är lika med 2. Nästa, vi har 4 upphöjt till 3, därför är det är också 64. Därför att 4 multiplicerar med 4 multiplicerar med 4, det är också 64. Så det kan, X kan vara eh, 4 och sen Y kan vara 3. Och det finns också en annan, vi har två upphöjt till 6. Därför att 2 multiplicerar med 2 multiplicerar med 2 multiplicerar med 2 multiplicerar med 2 multiplicerar med, multiplicera med 2 det är också 64 därför att det här är 4 därför är 4 det här är fyra, det är också 64, så är exakt samma som finns uppe där. Så är lika med 64, så det kan vara x är lika med två och y är lika med 6. Det finns olika värden på x och y. Okay, så länge ni hittar att det är 64. Men det här som är uppenbarligen, men det finns två till som jag har hittat. Okej, okay. nu ska vi gå tillbaka här nu då, så det står här att det ska gå till sidan 62 till 67 och det ska eh, lösa uppgifterna 34 till 63. Nej det kan inte vara 34 till Ja det var sant 34 till 63. Och sen